Tjena! Jag lade upp en video förra veckan faktiskt. Som jag berättade lite om framtiden av den här kanalen. Vad jag kommer lägga upp videos och så vidare. Ifall ni inte redan har sett den, gå och kolla på den. Det ligger en länk högst upp i beskrivningen. Men! Det är inte det den här videon ska handla om faktiskt. Jag städade i alla fall nyss mitt rum och så tänkte jag så här: shit, vad mycket onödiga grejer jag har. Det är verkligen så mycket skit som jag aldrig har använt, som jag har typ köpt av någon dum anledning. Jag tror att jag är lite shoppingberoende helt ärligt. Jag kan sätta mig en kväll så här, gå in på eBay eller någon annan hemsida med massa prylar och bara klicka hem hur mycket saker som helst. Det är inte saker som jag har någon användning för överhuvudtaget. Jag bara, ja men det där ser kul ut, så köper jag det liksom. Så jag har ganska mycket grejer, om man säger så. Och sen har jag typ fått grejer av er också som är lite konstiga ibland. Så vi kanske hittar något sånt i mitt rum också. Jag tänkte i alla fall ta med er på en liten tour i mitt rum. Alltså inte en roomtour utan liksom en snabbtour. Jag vet inte, jag tänkte att det kunde vara lite intressant. Och nej, jag vet att inte jag kom på den här idén. Typ alla har redan gjort det här redan. Men, svårt att vara originell. Jag tänker att vi börjar i det här hörnet. För det här hörnet känner ni igen. Här brukar jag liksom spela in mina videos. Så att här har ni liksom varit, kan man väl säga. Men ni kanske inte har varit här nere. Jag vet nästan, det finns något kul här. Men det borde ju finnas. Oj, nu snurrar ni iväg där. Ni sitter just nu på min skrivbordsstol. Så ni bara... Sluta med det. Sluta, sluta snurra! Kom i... Ja men, kom... Får vi stå på golvet? Bra, hej. Jag vet inte om jag har något kul här. Typ den här klockan som jag köpte på eBay som det står "Now is a good time". Jag köpte den för 20 kronor på eBay. Har aldrig använt den, har aldrig haft den på armen. Och alltså inte för att skryta eller så, men här har vi en sån här. Ja, jag har fått 100 000 prenumeranter på en kanal. Åh nej, vänta, vad är det här? Jag har ju en till sån här. Det här är lite intressant faktiskt. Kan ni gissa vad det här är? Det är en Rubiks kub. Ampus var här en gång och bara, åh jag kan läsa Rubiks kub. Så drog han i sönder den så här, vet ni. Och så sa jag, du nu sätter du ihop den här igen. Och sen gjorde han inte det. Och jag vet inte hur man gör, så att... Okej, vi ska kolla här nu. Alltså, fattar ni hur mycket grejer jag har här, eller? Har vi ens någonting bra, liksom? Det är så... Oh my... Det är ännu en poddskal. Ni som har varit med här ett tag, ni vet kanske att jag och Johannes, som är den där pojken, vi hade en podcast förut som hette Ännu en podd. Vi intervjuade typ YouTubers och grejer. Det var skitkul. Och sen så fick vi för oss att trycka upp merch. Det värsta med det här är att ingen köpte våra merch. Vi hade en store, vi öppnade den så här och pratade om den i podden och allting. Ingen köpte någonting. Vi går vidare, det var inget mer intressant här. Vi går hit bort istället. Här finns det verkligen så mycket skit. Vi kan börja typ här, här ligger Zane. What the f- Jag typ samlade på solglasögon ett tag. Men det var inte så här vanliga solglasögon, alltså det var så här konstiga solglasögon. Jag vet inte, alltså det är inte ens kul eller snyggt. Jag vet inte vad jag höll på med. Men det här är ändå mina favoriter. Med mustasch. Den här är lite intressant. För att varje gång det kommer in en ny person i mitt rum så blir de ju så här: what the f- Har han på riktigt ramat in en bild på sig själv? Och nej, alltså det är en pärlplatta. Det ser man om man går lite närmare. Den är cool, jag vet. Det är någon av er som har gjort den. Jag fick den på ett tubkonstopp och jag blev helt galen. Och det är nu man börjar undra vem jag är när man hittar så här fake blod här. Varför har jag fake blod? Jag har aldrig använt fake blod. Ska vi använda det nu? Vi gör en skräckfilm. Man ska skaka den, står det. Blod! Var kommer blodet ifrån? Jag måste följa spåren. Oh my god. Eller vänta, så kanske man inte säger i skräckfilm. Dropparna fortsätter. De leder mig till sängen. De är under sängen. Nu är jag rädd. Det är någonting under sängen. Nej. Nej. Han är död. Han är död. Sämsta skräckfilmen någonsin. Vad ska jag göra med den här nu då? Den är helt blodig. Vad har vi lärt oss idag? Lek inte med fake blod. Det kommer bli rött överallt. Varför gjorde jag det där? Nu kommer det typ skvätta blod säkert. Ah, jag är rädd. Just det, jag skulle visa grejer i mitt rum. Det var det jag skulle göra. Ja! Det här är det bästa jag någonsin har köpt. Alltså jag köpte den här för typ ett halvår sedan. Jag har inte använt den. Jag har använt den en gång. Och det var för att snapchatta 3 stycken kompisar för att jag tyckte det var lite kul. Men alltså det här är helt fantastiskt. Här ligger det någonting. Ni ska få se. Det här är helt underbart, okej? Okay? Jag måste bara ta med byxorna. Sluta kolla på mig då! Jag vet inte om det bara jag som tycker att det här är kul. Det är förmodligen nu. Fan. Jag borde verkligen använda det här så mycket mer. Alltså typ så här komma till skolan och bara... Tja! Den är ju helt fantastisk på riktigt. Jag är typ kär i den. Du får gå upp där så länge. Men jag tar med dig till skolan och jag lovar.
Alltså den här fick jag på Tukon av någon av er. Det är lemon tea drink with basil seeds. Den är inte liksom svensk utan den är från typ något annat land. Och jag tänker så här, det kanske är ett bra tillfälle att smaka den här nu. För den har stått här i mitt rum i säkert ett halvår. Och jag har inte vågat röra den. Alltså jag har liksom inte ens vågat röra den så här. Det här är ett stort steg för mig, okej? Okay? Det kanske är dags nu att smaka den. Shit, jag är nervös. Vi gör det här. Ska jag göra det här? Jag ska göra det här. Ja, det ska jag. Den kanske är jättegod. Den kan vara jättegod, jag vet inte. Hur öppnar man då? Hallå? Det luktar kiss. Nu har jag sagt att jag ska smaka den här, så nu ska jag smaka den här. Det värsta är ju att det simmar runt små såna här djur. Det är ju inte djur, obviously. Och här går folk och klagar på att det är små klumpar i aloe vera. Titta på det här, det här är... Okej, vi kör nu. Jag måste bara... Vi kör, okej? Okay? Är ni skål? Har ni likadan hemma? Ta en... Vem har sånt här? Vänta, det är jättegott. Oh my... Fast nej, vänta, nej. Jag kommer spy. Först var det gott. Sen så insåg man att det var äckligt. Jag mår illa. Jag tog väldigt lite. Men det här väldigt lilla gjorde väldigt mycket. Ja, vad gör jag med den här nu då? Ska jag bara säga, mamma vill du ha? Nej, usch. Det här är ingenting jag har beställt hem eller så. Och inte för att skryta eller så liksom, men det är... Jag vann en Kids Choice Awards för Sveriges favoritbloggare förra året. Jag hade haft en blogg, men jag menar, jag är glad ändå. Jag vet inte, den här videon blev liksom inte alls vad jag hade tänkt att det skulle bli. Men det kanske var kul ändå, jag vet inte. Ifall ni gillade videon, tryck gärna på tummen upp, så blir jag glad. Och ifall ni är nya på den här kanalen, så får ni också gärna trycka på prenumerera. Som jag sa i början av den här videon, så gjorde jag en video förra veckan som är ganska viktig. Den är så viktig, den är otroligt viktig. Ifall ni vill se den videon, klickar ni där. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting på den här kanalen. Puss och kram!